Hej och välkomna till Splay Gaming med mig Figgen från Dual D Gaming Extra. Jag tänkte starta igång en ny serie här som tipsar om lite annorlunda spel. Och mitt första tips då är Kerbal Space Program som är en rymdsimulator mer eller mindre. Där man bygger ihop sina egna raketer för att försöka ta sig till främmande världar. Och det är egentligen ett sånt här early access-spel, så att spelet är inte helt klart. Men det läggs till content konstant. Och Kerbal Space Program har ett väldigt dedikerat modding-community, så man kan ladda ner väldigt många olika moddar, till exempel. Och nyligen då så har det kommit en, vad ska man säga, kampanjläge där man ska försöka forska fram olika delar då som man kan använda till att bygga sin rymdraket. Kerbal Space Program är också ganska populärt på YouTube i vissa kretsar. Det finns en del YouTubers som bara kör Kerbal Space Program. Själv så kör jag en kampanj Let's Play på det, som finns på min kanal. Vad kan man mer säga om Kerbal Space Program? Det är ett lite nördigt spel. Egentligen, jag har inte lagt åt det här hållet, men egentligen ska man vara ganska duktig på att tänka logiskt då det har med lite fysik att göra bland annat. Jag är väl som vanligt när det gäller många spel, jag gillar att spela dem, men jag är inte så jättebra på det, utan jag spelar mest för att jag tycker det är kul. Det är även så att du kan bygga till exempel små rowers, alltså små robotar som du kan åka runt på planeterna med. Du kan även utforska alla planeter som har lite gömda easter eggs och grejer, så du kan gå runt på dem. Månen i spelet ska, om jag inte minns helt fel, vara modellerad efter vår måne. Och Kerbal Space Program utspelar sig i ett solsystem som cirkulerar kring stjärnan Kerbal, och själv så startar man på planeten Kerbin. Och de här Kerbins är en ras som de uppfann raketen innan hjulet. De är lite udda och ganska dumma egentligen, och sätter sig på uppdrag som kanske inte alltid är så säkra. Du kan även bygga satelliter och rymdfärjor kan du göra. Någonting som jag dock inte har lyckats med så jättebra. Det kan vara ganska svårt, en ganska hög inlärningskurva, och det jag har lärt mig är ofta trial and error. Men det finns väldigt mycket bra tutorials på YouTube bland annat. Så att jag skulle rekommendera det här spelet. Det är lätt en 10 timmar som försvinner, och det kostar väl en mellan 100-200 spänn på Steam. Jag hoppas att ni tar en titt på det i alla fall, och lämna gärna en kommentar vad ni tycker. Har ni några tips på spel som jag ska testa och tipsa om, så hojta till i kommentarsfältet och tryck gärna like, så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!